Jag fick ett sms av Sampe. Dopaminnivåerna gick upp i taket. Ofta innebär det att det involverar mat. Jag som en människa som älskar mat blir ju jävligt glad då. Så jag frågade vad han hade för idé. Han... Tjena! Tja! Tja, jag snackar precis som dig! Hur gör du? Kul, välkommen! Ja men tack så fan, tack ja, så fan. Tja, ja. Nej men för fan, jag känner ju att... Jag är borta från YouTube här nu jävligt länge, ja. Till att börja med. Jag har inte filmat en video sedan vi jagar korv. Testosteronet har gått ner till botten. Ja. Det måste fyllas upp lite. Ja. Hur gör man det? Mat, kött, och lite, grill. Ja, grill. Kanske lite gym, kanske lite bigs and tricks. Lite wildlife, lite wilderness. Wilderness. Och då snackar vi inte i RuneScape. Nej, utan in real life. IRL. Men okej, då tänker jag... Grill. Mm. Ingen jävla tyflonstek på annan skit. Okay. Vi skippar min altan helt här. Snacka öppen eld nästan. Öppen eld? Nästan eld. Ja, nästan eld. Alltså, lite liksom Ernst feeling. Ah. Inte som med Ernst, inte jul med Ernst, utan... Alltså en Ernst som har gått typ en mil och är jävligt slut och brötig liksom och sådär. Och så bara hamnar han någonstans och bara därför funkar liksom. Exakt. Dit ska vi. Och han har inte duschat heller. Han har inte duschat. Nej, exakt. Det har dock jag gjort. Ja, men... Nej men så att det blir, och vi ska också göra som nästan varje gång ska vi göra någonting nytt. Alltså ja. Vi har inte gjort det här förut på det sättet. Nej, precis. Så vi tänker ju experiment, det är kul att experimentera och göra nya grejer. Ja. Så det vi kommer göra idag är en typ av hamburgervariant fast ändå inte. Nej, alltså jag skulle vilja en köttmacka nästan. Ja, en köttmacka. Ja. Det är bra. Alltså alla gillar mackor, alla gillar kött. Mm. Eller alla gillar, ja. Jo, alla gillar kött. Ja, och det är ost med. Ost som fan, det är jävligt viktigt. Alltså ost, kött, bröd är det viktigaste. Ja. Det är det vi alltid sagt. Ja, och det är det vi kommer jobba hårt på idag. Ja, exakt. Det är ju upplagt för fails. Alltså jag tror ju att det kommer inte gå smärtfritt. Nej. Någonting kommer ju gå snabbt. Någonstans under processens gång. Men det är det som är det charmiga i det hela. Exakt, det är en del av processen. Vi drar till ICA, handlar lite skit. Mm. Så då är vi tillbaka hit och sen grillar vi något kul. Och jag bara säger hej. Jag har ju fan inte spelat in en video på fan... det är en månad. Alltså det är mer än en månad sedan vi jagade korv, va? Ja, exakt. Jag sa ju det till dig förut att det är gamla Sampe som är tillbaka på den tiden när du var sjuk hela jävla tiden. Alltså det är helt stört. Du har varit fisk ett tag nu, men nu så vart du jävla sjuk. Det är helt stört. Jag har varit sjuk i nästan en månad, det som under här. Och jag var sjuk, frisk två dagar sjuk, frisk två dagar sjuk. Så det har gått på antibiotika och allt, men alltså det har bara varit ett jävla helvete. Alltså det, jag sitter instängd i mitt rum, det känns som karantän. Rona is back liksom, det kändes lite det. Och nu jag hade inte Rona, men det, så här, det fattar vad jag menar. Men nu jävlar är vi back in business. Ja, och det första alltså, vi gör är att grilla. Det är första vi gör grilla och pumpa. Och bara alltså att testosteronet, dopaminet, upp i taket! Ja, det här blir bra, det här blir bra. Välkomna hit, hej på er. Jag tänker, alltså själva den här börjar köttmackburgaren. Ja, vad är det vi ska göra? Alltså, är det hamburgerbröd eller? Det, alltså så här, jag vet inte men... Det finns sådana här andra bröd. Jag har ett bröd i huvudet. Alltså någon sån här lemon. Skiva den. Ja. Kör på massa jävla smör. Ja. Grill barbecue, du vet så. Ja. Kanske lite vitlök kanske till och med. Bara sådär. Här slipper vi. Slipper vi. Vi kan lägga någon PK på den där. Nej, det går inte. Vi behöver en PK på ett färdelager. Ja, det bredare. Men ska vi ta en sån här? Vi tar en sån här. Få med en fettig köttbit. Massa smör. Ost. Ost kan vi köra. Det är inte konung utbud där. Det ska ju Ica-maxi veta. Prime selection. Prime. Men alltså, jag vill hitta liksom 50 kött, 50 fett liksom. Och exakt. Av en schysst jävla kossa. Du kan gärna pumpa upp det fetthalten lite. Ja. Och så kör jag 70-30 kanske. 70-30 kanske och sen lite talg. Och lite talg. Lite talg på det. Så vi är uppe i 95 prolle liksom. Målet är ju bara att tugga igenom fett liksom. Då kör vi en ekologisk, frigående, vegansk entrecote. Supergrön. Ja. This is for the vegans out there. We love you. Den här ska vi köra på. Den här jävla.
Du har sån här eldpistol som man bara kan värma liksom. Oh, lite gugga. Ja, lite gugga i puls. Ja, nice. Nice som fan. Hej! Vi vill ha en sån här biff med kappa hängmör. Ja. Den här. Ja, exakt. Jag tycker vi går på den. Du tycker det är finast. Ja, det, ja, den är vacker. Den är vacker. Ja, men jag hade mitt öga på den. Här, ja, men den, ja. Ta en till. Vi tar bara den framför den. Den blir, ja, den är väl bra. Okay. Tack så mycket. Tack, tack. Tack så mycket. Detsamma. Det här gillar jag när man köper. När man köper i disken, då får man det så här. Det känns nice liksom. Från den här. Nu ska vi se här. Ser du den där racletten? Alltså, kan du hälla över det där på köttbiten? Förstår du vad jag tänker? Oh! Men okej, okay, hur ska vi värma den då? På grillen. Jag vet inte vad den här är. Jaha. Ja. Oh. Du låter ju skammade. Det här är ju... det var liksom goda ost. Ja. Oh. Det såg bra ut på bilden. Som fan. Ja, de har lyckats med det. Ska vi testa nya grejer? Eller är det väddare? Väddare är ju ett säkert kort, men jag tycker vi tar något annat också. Ja, bra. Exakt så. Exakt så. Tre cyklar sån här. Ja, det är bra. Så, ser du? Alltså, kolla. Det här är ju guldmynt. Ser du orange eller vad det är? Alltså, det ska vara... Ja, ah, det är så jävla bra. Ja. Bra grejer. Alltså, jag spanar lite här nu. Är det helt liksom... Är jag helt ute och cyklar? Nej, jag tycker du... Det gör du rätt i. Alltså, i alla fall... Man kan ju slå åt getaga, sen om det är någonting att man lägger i kundvagnen, det får man väl se. Ja, exakt. Och ja, det här är ännu bra. Men nu vet du inte ens hur det ser ut i mitt tid. Det är ju eller? Ja, det här, det kan vara allt möjligt. No Donia Cheese Company. Jag ska kolla Black Bomber. Cheddar Red Store. Du, lyssna nu. Det här är cheddarost med whisky. Amber Mist. Cheddarost med whisky. Det ser ut som så här ljus. Gör inte det? Ja, det hade kunnat vara ett ljus. Det är bra. Bra som fan. Nu har vi köpt, kolla här, här är kundvagnen, än så länge. Bröd, kött och ost. Ja, bröd, kött och ost, exakt. Det här är bra skit alltså, det vågar jag fan säga. Lite kontroversiellt att fråga. Men, bara för att liksom ha det klart att vi är på samma sida. Någonting grönt på liksom. Wow. Vi har rucola. Rucola, det är... Alltså, jag vet vad. Själv hellre i foten än har rucola på den här. Ja, jag kan säga alltså, det blir inget grönt på den här början. Nej, bra. Nej. Nu säger vi så. Bra. Det är trendigt att ha gröna förpackningar, oavsett om det inte är vegan eller inte. Nej, jag vet. Nej, men vi är ju för miljön. Alltså, ärligt. Vi är för miljön. Nu har vi handlat klart, men vi har massa roliga prylar här. Nu ska vi göra... Det här är någonting som vi aldrig inte har gjort. Vi har aldrig gjort det, och jag menar, innan jag åkte hit så var jag lite så här... Hur ska det här gå? Lite orolig. Men nu när jag ändå har handlat så har jag en optimistisk... Jag har en bild i huvudet. ...känsla. Ja. Och det är ingen jävla tyflonsäckpanna hemma hos, alltså inomhus. Och det är ingen gasolgrill heller. Nej. Och det är inte klotgrillen på min altan heller. Nej. Det här blir alltså något helt annorlunda. Ja, exakt. Det är ju man versus wild nästan. Lite ärst. Lite ärst. Inte sommarmärst, utan inte jul heller. Utan bara vinter med ärst. Ja, vinter med ärst. Det är väl bra. Ja. Sköp och hoj alla stekhems lovers! Idag så ska vi stå här på fina Värmdölandet. De ska grilla lite på stekhällen. Kom igen. Jag älskar Kapten Mat. Alltså. Det här är ikon alltså. Det är så jävla skön. Det här är vår grill. Det här blir... Vad fan, har någon varit och latchat där? Ja. Okej, okay. Alltså fun fact, alltså det här klippet måste vi ändå få in, alltså klipp in det här klippet efter jag säger det här. Du, jag, Alpen och det var någon mer. Vincent? Ja, var det Vincent? Alltså, eller, finns på YouTube när vi grillar? Ja. Det gör det? Ja, det finns. Var det då vi åkte båt sen och grejer? Kolla det. Det var någon som åkte ut med någon plastkniv eller? Ja, du och jag fastnade ju på ön där. Vi måste, vi klipper upp det. Klipp in det här. Alltså den är inte jättestabil den här jäveln. Jag tänker liksom stekbord på den här. Jo, men det är bra. Dessutom så blir det liksom, du kan ju se det så lite charmigt om den skulle liksom bli så att det liksom hamnar på kolen och får liksom en sån här kolyta. Ja, jo men vi kan man ju se det från ett positivt perspektiv. Fan, nu är det nice. Alltså kolla här. Ah. Vi står här vid vattnet. Åh. Oh, det här är härligt. Det är så jävla härligt. Det här är, och fy fan vad nice. Ja, det är fredag,
Det är liksom förmiddag eller eftermiddag. Nej, men livet är, alltså det är här uppe. Det är här. Det är här uppe. Vi är fucking här. Ja. Nej, det är bra nu. Nu, men det är nästan att vi tutar igång kolen direkt så att den får ligga och gotta ja, lite. Ja, vad du säger. Och nu är vi här. Vi är här nu, uppe. Alltså, ska vi försöka? Eller? Ja. Alltså så här, helt ärligt. Mark my words. Jag ska göra ett eget kolmärke. Nej. Och sälja med förpackningar som går öppna. Varför? Hur kan det här vara bästa lösningen? För att ja, även, det är så jävla även när du ser TikToks och grejer som folk skickar, så ser du när folk öppnar. Det är inte smidigt. Nej, det är fortfarande lökigt sätt att öppna. Jag supportar inte det här. Men okej, det är nog inte där. Det är sant. Alltså, foil, ja. Om jag kan ju börja här så kan vi testa. Men vänta, vi vill inte fucka upp här nu, vi vill ju... Kolla! Så, där har det blivit en knut. Nu är det GG. Nu är det uppkör. Otroligt fruktansvärd produktdesign. Ja. Alltså det är som att det liksom är en jävla överkokt broccoli som är designat. Det är bra, det är jävligt snyggt. Men det tog ju tid. Ja, att jag ska bara sitta och pilla där och grejer. Här tar man ju bara den, slicea, eller så kör du klassiska... Ja, klassiska. Våld. Ja, jo, men... Men det är alltså en produktdesign av en broccoli. Det är så dåligt. Ja, det är jävligt dåligt alltså. Ja. Det är, men det där vi utvecklar den här skiten. Du får äran att bara hälla på. Ja, det här är nice. Det här är liksom... Det är bra, eller? Ja, det är bra. Jag kom på en sak som jag glömde, Sampe. Nej, tändväska. Men vi har ingen tång eller stekspad eller någonting. Och tändväska. Eller? Nej, det har vi faktiskt inte. Vi sa Ernst, eller hur? Ernst hörde jag. Ja, håller han jobba på med moderna grejer, eller? Nej. Kom här, först när jag kliver in. Men to be. Det är men to be. Du visste att det fanns här? Nej. Den var kolla här, kolla in här. Wow! Vi är guld! Du vet, vi alltid så här, snackar om att ta såna här konstiga grejer. T-röd och grejer. Ja, jag var med som polare skulle grilla. Ja. Kål, Weber. Hade inget tändväska. Hittade en typ 2-oktansolja. Alltså någon så här, det är så här 4-taktsolja. Alltså det var typ till moppar eller någonting. Alltså jag vet för fan. Så jag tar den här och häller på. Låter det marinera liksom. Häller på ändå en del. Så häller på. Låter det vara 5 minuter, kommer tillbaka, ska tända. Tänder tändstickan, kastar i. Boom! Ja, det kanske var fan! Det smäller! Ja! För då är det någon jävla gas i liksom... I luften, så det är som en bubbla av gas. Så när jag tänder, och jag gör ju sådär, så. Ja. Så bara kommer ett eldmål och flyger upp. Och det smäller, och det är en luft, alltså det trycket är liksom... Helt otroligt. Och du vet, efteråt, alltså jag var fan bäng. Nej. Alltså jag var typ bäng i skallen. Blös ut all jävla syre och hjärnceller i skallen. Så jag var liksom inte mig själv efter det där. Och att det var liksom ärrande att få en eldexplosion i nyllen. Så att man kanske ändå ska köra den klassiska kemetilen. T-röd måste vi testa någon gång. Ja, jo, T-röd måste testa. Men det kan ju bli samma sak. Ja, sant. Men då kan man skriva under lite kontrollerade förhållanden. Dubbelgläs. Dubbel... Ett varsitt håll. Varsitt håll. Ja. Det är liksom en... Ja. Det är jävla kul. Okej. Oh my god, vad gör du? Jag tog bort igen. Nej, du drog det. Det var det som fick min grill att nästan brinna upp en gång. Du tog bort det locket helt. Vad då det? Jo, jag vet. Men jag såg inte att den var av. Den bara följde med. Vi sa det då också. Och det var 5. Det är också dåligt produktutveckling. Åh, oh, alltså bara lukten av den jävla kemikalien här, så fucking nice. Åh, jävla nice. Sen står det här och bara lukta, bara få det till dig. Oh. Känner du lukten? Skulle fan kunna sitta och buffa kemetil alltså, gå hemma. Fan vilket fett, jävlar vilket bra det blev. Jävla krut det blev. Åh, oh, bra drag. Nu är vi igång. Ja, nu är vi igång. Bra det. Ja. Hur är Karin? Mm. Bread. The bread. We got that dough, you know? Yeah, you know what I'm saying, bro? Deg. Jag ska såga den här jävla. Det här är inte den finaste och bästa kniven för det. Tror du Ernst tar med sig proffsgrejer? Ute på savannen. Exakt. Vad hade Ernst gjort? Det är det vi alltid frågar oss själva. Ja, fan Ernst, om du kollar på det. Om du vill hänga med mig upp ändå så är det bara hojta. Slå en pling. Ah, där är vi. Alltså hur skär man bra? Alltså när det bara åker ner så här, kan man trycka? Aj, ja, alltså det är studsigt, så det studsar ju upp lite. Skulle haft en sån här, du vet,
som de har just på de här affärerna. Och skickar in någon jävla maskin och så bara... Ja, exakt. Kuttas då. Ja, men nu, okej, du öppnar upp det ekologiska frigående köttet. På tal om dask. Nu ser vi igen. Ja, just det. Ett test snart. Får jag daska min brödkniv? Det får jag. Om du, vet eller vi gör så här. Kör nu, kör nu. Vänta, för jag håller in lite nu? Ja. Ja, det här är Kvalle. Det är Kvalle. Det är Kvalle. Ja. Det gjorde ont. Det gjorde ont. Det gjorde ont. Jävlar. Ja, kolla, jag gjorde hål på. Du separerade som afrikan. Och det är sär där. Men det är bra för den blir mör. Du mörar den. Ja, den biten fick jag finna dig. Ska bara... Det är inte väger jag A5, men det är bra. Nej, vi vill ju ha det där klibbet liksom. Förstår jag menar? Det ska bara... Alltså som klister när du tar upp kniven liksom. Och det här är ju de fina grejerna. Ja. Vilken härlig dag. Alltså det är fredag, solen skiner. Vi står här. Bara fucking grillar. Där borde folk göra lite ofta. Något tråkigt liv. Ut med grillen. Nej, men man blir glad. Alltså, jag menar för det här nu. Ja. Med vad jag suttit och gjort senaste månaden när jag varit sjuk. Ja. Förstår jag menar? Ja, ja. Alltså, om du inte vet vad du vill göra i livet liksom. Eller du har en ledig dag. Ut och grilla. Helt ärligt. Dra till typ Gällivare. Köp en stuga för 50-lapp. Fiska och grilla. Köp en jävla, alltså en jävla en kalashnikov. Eller typ en glock. Och så skjuter du så här älgar och sånt som går på tomten. Och så bara grillar du där. Och så fiskar och grillar och jagar. Ja. Jo, det kan man göra. Alltså det är typ det är min alltså så här nirvana. Jag är ingen ryggbiffsexpert. Nej. Så den här kappan, jag skulle ju säga att skulle du steka den här i panna, då är du kvar allting. Mm. Och sen så när du käkar den så skiter du bara i den. Ja. Så hade jag liksom gjort spontant. Men nu ska vi grilla. Ska vi grilla och kutta av den sen? Och lägga på mackan? Eller ska vi kutta av den nu och lägga på grillen? Jag tror ju att fantasterna skulle ju vilja ha kvar kappan, vad den ger smak liksom. Personligen så vet jag inte riktigt. Jag kommer inte vilja käka fettet det där sen. Nej. Alltså när det är under macka så att säga. Nej, inte under macka. Nej. Men då, jag tycker vi kuttar upp det sen så blir folk nöjda. Men det är bra. Så att det liksom jämnar ut det. På tal om salt och salt med. Ja. Har du sett vad han under VM när han skämde ut sig lite? Ja, det var stelt som fan. Det var jävligt stelt. Fan vad han försökte klauta på gänget. Ja. Nu Sampe. Mm. Det är det. Många kör ju braden först. Ja. Så att de får ytan och så de ligger och så gottar sig. Ja. Vill du göra det? Typ kanske. Ja. Mycket smör. Oh, nice. Nej. Kör du köttkniven? Där. Men allt ska i magen. Ja, det är fan sant. Jävlar det. Men alltså, då måste vi andra sidan då. Alltså det kan inte Ja, men vi börjar med den här sidan. Den andra sidan kommer få den där andra lilla roliga smöret. Ja, det är inte jättevarmt här. Det ska jag väl säga. Inte? Nej. Nej, men det kan ju vara bra för vi flyttar ner den sen bara till nästa. Jag är ju jävligt taggad på den här osten alltså. Jag med, superspänd. Nästan så att jag öppnar upp en rackare. Wow! Åh jävlar! Som fan! Oh, nice! Fan vad orange det var! Det är dunder! Jävlar vilken sjuk ost! Wow! Alltså, där måste vi... Det var som öppnade, du vet, ett Pokémon-kort. Ja, exakt! Man vet inte vad man har ingen aning. Vad ser man det? Vilken jävla unboxing. Alltså, jobbet här luktar otroligt. Lukta på den här. Lukta på den. Det luktar ju bra. Det luktar riktigt. Ja. Det luktar moist. Det luktar umf. Tryck i liksom. Jag tänkte faktiskt att vi ska... testa en rackare. Ja. Bara här nu liksom. Ja. Då har vi lärt oss att kockarna äter under tiden de lagar maten. Du har lite sådär. Det är gott och blandat liksom. Här har vi en macka som vi ska liksom testa lite mer nu bara. Mm. Vi får ju kolla till undersidan Joppe på bladen så att det inte blir för kallt. Ja, jag kollade lite. Vad såg du då? Nyligen och... Ah, det är dags att ta av de här jävlarna. Kom igen så. Fan Joppe, jag tror vi håller på att skapa något jävligt nice här som vi ska göra med. Också. Jag lägger på den här jävlar nu. Ja. Tog min macka den jäveln? Nej, där. Ah, okej. Ja, för fan. Det är bra. Ja. Mm. Lite trysch i den också. Ja. Mm.
jävla helt annorlunda smak. Den var riktigt bra. Kan vi dränka på lite köttbitar? Ja. Går det? Ja, det gör det. Helvete vad bra den osten var. Ja, den var stört bra. Det är perfekt stingre. Mm. Men vi behöver lite ansvarsområden här. Ja. Alltså vi måste liksom ha koll på allting. Jag börjar lägga på det här. Ja, du får fan ta och göra det. Det är riktigt den där sisslet som... Ja, det var inte det ljudet vi ville höra. Det där var dagens första el. Ja. Här har du kört smörsidan här. Och det ser riktigt bra ut här under. Och här har vi den här vitlöksgrejen vi som vill ha på där. Försöker jag flytta på den här också lite eller? Ja, men ska inte dra på... Jag har ju till korv här. Vad var det här då? Vitlök? Alltså du vet när vi köpte den här så var min tanke att vi skulle lägga på det på köttet. Inte på brödet. Jaha, kan man skita med. Men alltså det är ju... Nej men ja, jag vet. Jag kom på det sen efter jag hade lagt på det. Ja, men det... Det är vänt köttet. Och sen nu håller du på att lägga på vitlök där va? Ja. Alltså, kolla på det här, kolla på det. Häftar ju lite men... Då kommer det inte så mycket King Kong här under. Nej, jag har inte. Alltså jag kommer ju dra en fuling här nu, Joppa. Det kan börja brinna. Det får vara så. Nu händer det grejer. Ja, men gör någonting här. Kolla, jag flimmar under. Hallå, vi måste göra någonting här. Nej. Det här gillar de. Det här gillar de. Sköp och hoj. Stekels lovers. Ja, men det alltså, vi ligger lite efter med bladen, känner jag. Ja, det gör vi. Som fan. Men hur fan ska vi få yta på den här sidan? Ja, men vi tar av köttet sen. Vi låter det vila lite. Och då steker vi på dem allihopa. Nej, köttet kommer bli kallt till alltså. Det här är ju varför man hade velat haft stekbordet här. Men nu får vi vara handlingskraftiga och kreativa. Ja, då tänker vi Ernst här. Tänk Ernst. Nu tänker vi Ernst. Han hade ju varit lugn i den här situationen. Han hade inte viftat vårt röke som jag gör nu. Han hade andra sinnen. Han hade bara... Det är bra i tungt. Jag röstar ju för att ta av köttet, låter det vila lite. Och då tar vi ner den och bränner på som fan. Vi lägger den på sniskan här. Jag tror att vi ska ta av köttet. Ja, redan? Ja. Om du säger det så. Så gör det redan brödet. Vi har köttet där. Ja, det vill lägga här. Mm. Så det ser ju... det är inte fult om man säger så. Sen är den här verktygen använder inte. Ja, det här är exakt. Ja, men jag räddade den där knäpp. Liksom hur tror vi den här ser ut inside liksom? Alltså, jag tror att den är fin. Ja, tror du kaptenen hade varit imponerade på oss nu? Ja, det var absolut varit. Ja, den här jäveln vi bygger på sen. Jag skulle nästan kunna börja bygga ena här. Ja, men kör. Just det, Joppe. Sen har vi ju väddosten här. Mm. Ska vi köra den gröna köttbiten först, eller? En fråga. Ja. Vill du lägga på stekarna helt bara på? Eller ska vi så skära upp dem lite sådär som alla proffs gör? Ja, det är fan en fråga. Ja. Vad känner du? Vi kan köra en skär upp, en inte. Ja, då skär vi inte upp den här, tänker jag. Nej. Så lägger jag... Jag tar den här jäveln. Fan, Joppe, jag hade nästan velat smälta osten här. Du hade en brännare, sa du? Den har ingen gasol. Jaha. Då får jag göra så här. Skicka på den här jäveln tillfälligt. Där är vi. Vi behöver typ värma på det här brödet lite också. Så jag lägger den på sniskan där. Jag hade velat fått lite mer smält ost där. Ska inte ljuga, men det får duga. Åh jävlar du, det där balanserar såg jag. Ja. Okej, hur går det med byggandet här? Det kör vi nu. Vi kör ju då heta kebabsåsen, den här jävla sås. Åh jävlar Joppe, snyggt. Snyggt. Och då rinner köttsaften ner där i... Det är en sån här vallgrav liksom. Perfekt. Kolla här då. Nu kommer vi köra lite sås också. Kebabsås. Behöver jag låna den där snabbis. Då rör vi den sådär. Så nu vill jag inte vara sån, men det här köttet har ju grillat på perfektion. Är det så? Ja. Kolla på den här jäveln. Ändå. Typ. Ändå. Den är inte dålig. Vackert. Ja. Kör till eller? Kör till. Då börjar vi med, ja exakt, osten där i botten. Den här tror jag kan bli riktigt jävla nice alltså. Riktigt jävla nice. Ja. Åh. Oh, du står där och smaskar. Mm. Åh! Oh. Sen bara frött liksom som grädde på moset. Helt ärligt. Där är vi. Så. Kan jag skära upp de här också? Det såg typ nice ut. Mm. Eller hur? Så jävla sjukt att vi bara så het kebabsås över det här liksom. Låter så jävla sjukt. Oh, Joppe! Åh, oh, fy fan. Jag är ju bara lite, oj. Nu jävla snackar vi, det här slank den iväg. Jag har inte ens testat en sån här. Du gjorde det där riktigt bra, måste jag säga. Nice. Men jag känner att det bara blir lite kallt. Mm. Så nu får vi kutta upp det här snabbis. Åh, gud sant. Alltså, kan vi överträffa oss själva nu? Nej, men du, vi kan ha gjort något riktigt bra här.
Alltså den där är brutales, med liksom bara en entrecote som ligger där. Oh. En sak jag vill säga, ja. Hur bra passar det inte den här köttbiten brödet? Nej, det är, alltså det är alltså det är som pricket på i-et, som ja. Handen i handsken. Jag testar den här då. Det är som nej, förlåt. Nu kör vi. Oh. Slå! Alltså, helt ärligt. Mm. Vi har nog gjort någonting jävligt bra. Ja. Jävligt. Det här var slakt. Det här känner och smakar. Mm. Det är typ bra. Ja. Eller? Ja. Snubblat och ramlat oss fram en bra grej. Ja. Det var det här jag hade i mitt huvud. Jag tänkte på bilden. Ja. Jag tänkte typ något sådär. Typ jag med. Mm. Men när jag föreställer mig våran version. Ja, fail någonstans på vägen. Ja. Alltså brödet, ja. Det var typ, jag failade inte, men det var bara jobbigt. Nej, sen tror jag att vi gjorde ett L med att ta hela entrecôten. Det ska bli intressant. Det är jävla... Yes! Backseller. Ja. Det är lite olika smaker med. Mm, det är. Vänta, det är annan ost. Det är någon skillnad. Den här bara vädde. Den andra var bara vitlökssmör, va? Den här... Ja, den här är gröna smöret. Persilismöret. Den här var ju slakt, men den förra var mer slakt. Den förra var ju bättre. Mm. Alltså, det här låter helt sjukt att säga. Men kan vi veta att den ost som är bättre än vädde? Alltså det här var... Den var dunder. Den var sjukt jävla bra. Den var dunder. Alltså den var sjukt, sjukt bra. Den var ju dyr och det är ingen liksom ostskiva såhär. Den är hård liksom. Den är rå. Mm. Mm. Ja. Mm. Den är svår att bita i. Det här odds här att få med sig Ernst droppar ju precis lite. Här gillar oss, tror jag. Mm. Jag med. Den var bättre. Ja. Såklart. Alltså det är ingen snack om saken. Första var bättre. Båda var jävligt bra. Ja. Jag gillar konceptet som fan. Alltså det här brödet var riktigt nice. Alltså hade jag fått en första presslang. Det här blev hur nöjd som helst. Ja. Vad hade du betalat för den? 200 spänn. För hela. Nej, fan kan jag lägga en lätt en 250. 300. Med dricka och någon liten side liksom. Alltså det är en hel entrecote på en macka liksom. Och en entrecote blir pröjsa 400 spänn för liksom på restaurangen. Jaha, så när restaurangen går back liksom. Ja. Okej. Okay. Så lite snacks också. Ja, snacks. Det där är ju nästan det bästa att bara sitta och pilla på det där. Ja. Måste, nu ska man ju ha en tandpetare och bara... Den med lite vitlökssmör på. Är det onödigt att öppna upp den? Eller ska spara den någon gång? Ja, det är cliffhanger tänker jag. Vad står det på den? Det är whisky. Fan, snabbt gick ändå. Och göra allting? Ja. Bröd, kött, ost, smör, sås. Ja. Salt. Oh, fy fan i helvete vad kallt det var. Ja. Oh. Hade du badat här? För en gratis kossa, nu? Ja. Det hade du? Ja. Eller vad ska jag göra med kossan? Mat? En lägenhet. Vet du hur mycket, va? En lägenhet, vad ska jag göra med kossan? Ja, alltså vet du hur mycket mat det är på en kossa? Jo, men var ska jag ha kossan? Nej, jag vill den. Nej, exakt. Ja, men göm den någonstans då. Göm den? Var det på rummet eller? I vardagsrummet vaknar varje morgon så står jävla kossa. Ja, men. Och sen grejen också, du kan inte döpa kossan, för om jag började döpa den. Greta hade min kossa hetat. Mm. Då hade du inte kunnat slakta. Du ska slakta Greta. What the fuck? Det är en grej att slakta en kossa och sen slakta en kossa med ett namn. Då blir det på något sätt personligt, förstår jag menar. Ja, och en kossa som du hälsade på varje morgon för att hon står i vardagsrummet. Så varje dag så bara, känner Greta. Ja. Så har hon. Ja. Så vad är du Greta, nu är jag fan jävligt hungrig. Sorry. Men nu ska jag käka dig. Ser man oss eller? All right, all right. Underifrån också. Ja, men vad? Hur låg den här? Ja, men jag tänker lite så här från sidan. Ja, så. Den här. Ja. Tjena då, nu är det dags för ett gym. Så här, det ingår ju alltid att man ska träna. För nu har vi käkat. Mm. Det måste ju hamna någonstans. Exakt, det kan inte bara, liksom, man kan inte bara skita ut allting. Nej, utan nej. Det ska ju omvandlas till muskler. Helst skulle vi ha tränat först och sen grillat. Då hade det varit, nu kommer typ 60-70% ja. Hamna det vi, där ja. Vi tränar muskelgruppen. Hade vi tränat först och sen käkat, då hade det varit, alltså jag vill våga ändå säga 99%. Ja. Liksom. Men bättre än ingenting, ja. Så känner jag. Jag tänkte säga en cold start, men det är inte kallt ute nu. Men en vad då för din? Nej, men jag tänkte bara, får vi ha en melodi här? Ja. Hur bra det?
godkänt. Hur som helst, nu då på timmet. Och pumpa lite, det ska bli som fan. För det är också en grej. Jag har ju tränat liksom fyra gånger, tre, fyra gånger kanske. På över en månad. För jag är sjuk, frisk två dagar, sjuk, frisk två dagar, sjuk. Och de två dagarna har jag varit frisk. Då har hunnit köra ett och kanske två pass. Så jag är knappt, jag har tappat en jävla massa gains. Jag sitter hemma. Lagt på mig fett. Alltså jag har inte blivit tjock. Absolut inte. Det är inte det jag säger. Men ingen träning och ätit dålig mat. Det är väl det jag gjort. I kombination så ser man ju skillnad på kroppen. Så, så jag är inte min bästa form idag. Men idag ändrar vi på det. Från och med idag och framåt. Ja. Jag undrar hur du tänker när du sätter på bilen. Liksom. Men det är nice. Det här istället för bakgrundsmusik nu i videon. Det här är musiken. Okej. Okay. Ja. Ja, så vi skulle ju kunna bara spela in det här och sen så klippa in det och ha det hela videon. Ja. Ett konstant muller. Ja, ett konstant muller. Det är perfekt, nej, så där blir grymt hörni. Nu då vi tjena. Det är bigs and tricks. Nej, jag skojar bara. Det är... Tits and bigs är det. Så alltså, det är ju det bästa passet. Alltså, ja. Det går inte annat. Ja. Det kommer alltid vara det. Ja, men det är så här, det är fredag, det är tips and bakes. Livet är bra. Alltså så här, har du perioder ibland där bara, men nu tycker jag rygg är jävligt kul eller nu tycker jag ja, självklart. Ja, så är det. Men det här är ju alltid. Ja, det här kommer ju alltid vara. Det är det här som är konstant. Ja. Jag tycker ben är jävligt kul nu. Alltså absolut att man kanske inte tycker det är liksom lika tråkigt som tidigare. Nej. Men för mig kommer ju legs aldrig vara nummer ett liksom. Nej, men jag hoppas inte. Saknat den här skiten. Det är en fredagkväll. Som fan. Dra till gymmet liksom. Nej, det är bra. Softa. Ja. Vad kul. Men det jag saknar mest, det var ju typ när du och jag tog moppen. Eller ja, jag i alla fall. Ja, man tog moppen till Värn och Marknad. Tog bussen in till stan. Körde på någon gym i stan, typ gym i Stockholm eller whatever liksom. Tränade mitt i natten. Ja, det gör jag det fortfarande ibland. Ja, det gör det? Alltså jag tar inte moppen längre. Nej. Men, det andra gör jag. Gymma mitt i natten? Ja, alltså det är det bästa jag vet. Och bara så här, alla pass behöver inte vara så jävla die hard. Utan vissa pass kan bara vara, jag ska ha kul idag. Ja. Bara ja. Mysa. Ja. Och liksom bara, gå och dra i grejer liksom. Ha nice liksom. Have a good time. Ja, jag håller helt med dig. Jag håller helt med. Okej, men så länge kan jag snacka lite om en grej, och det är att Gymshark, de har en grej just nu som heter Gymshark 66. Det tar 66 dagar för att komma in i rutin på någonting. Det kan vara till exempel att jag ska dricka så här många liter vatten varje dag i 66 dagar. Sen är du inne i rutinen. Jag ska träna den här muskelgruppen varje dag och nu inte det är bra. Ja, men du fattar vad jag menar. Ja. Alltså man ska komma in i rutin. Jag ska inte spela skinnbanjo på 66 dagar. Ja. Du förstår vad jag menar liksom. Ja, visst. Och jag vill hoppa på den här grejen och jag hade tänkt att det var skitkul ifall någon av er som kollar också hoppa på den här grejen. Det finns en länk under den här videon i beskrivningen så länkar till Gymshark 66. Där det finns till exempel videos som träningsvideos som visar hur man tränar olika muskelgrupper och så vidare. Och massa annat. Allt står i beskrivningen om vi läser mer så in där och tryck om det skulle vara intressant. Men då har jag en fråga. Har du någonting som du tycker jag borde köra i 66 dagar? Och sen kommer jag tänker att man följer upp lite det. Och om jag failar så är jag erkänner. Ja just det, men då måste man ju lite veta om det liksom är, snackar vi träningsrelaterat eller hälsorelaterat kanske? Så här, det behöver inte vara det, men jo men det tycker jag ändå liksom att det ska vara. 66 dagar tar det för dig att... Ja men skulle det kunna vara att jag tänker typ så här att du ska stänga av all elektronik vid en viss tid kanske. Du, jag har en skitbra grej. Och fixa sömnrutinerna. Nej, jag har en skitbra grej. Ja, sömnrutinerna är jättebra. Det här är bra. Jag lyssnade på en podd. Jag tror att det är Bradley Martin som sa det. Shout till han, jag träffade honom i LA. Han, när han går och lägger sig så lägger han sin telefon i ett annat rum än vad han sover i. Så när han vaknar, du vet ofta som han vaknar, det första man gör är att man tar upp telefonen, man kollar TikTok, man kollar Instagram, man kollar Snap, man går ut SMS, allt vad det är liksom. När du vaknar så finns ingen telefon där. Vilket gör att du direkt kliver upp och du vet såhär, du ser dagsljus först kanske och du vet allt sånt där. Och sen, han kör ju ännu mer hardcore, jag tror typ, jag kan till och med vänta en timme innan han ens kollar på telefonen. Ja. Men jag tror det låter skittöntigt, men att telefonen ligger i ett annat rum än var du sover. Har du någon, har du en separat veckaklocka då? För det är det som man behöver. Ja, exakt. Ja, det är det. Det är sant. För jag ska väl säga det. När jag vaknar på morgonen, jag kan ligga i nästan en timme ibland i sängen, kvar i sängen och bara kolla på telefonen och bara sitta och lägga där en timme nu. Och då, så får man panik. För oftast, just det, anledningen till varför man gör det här, det är för att sätter du vaknar på morgonen och du går in på din telefon, du har fått massa sms och bla bla, så här, du måste göra det här, vi vill att du ska göra det här, bla bla. Du blir stressad, det är någon minsta lilla dålig grej som du ser på din telefon
kan få din dag att starta dåligt. Ja. Och din dag startar där liksom. Förstår du vad jag menar? Jag fattar vad du menar, men sen tror jag att det där är alltså... Jag vet inte. Jag är lite så halvskeptisk. Jag tror att det handlar ganska mycket om liksom overall mindset. Alltså ja, jag menar, det. Både du och jag är ju... Vi är väldigt stressfria personer. Ja. Alltså vi tar ju livet lite med en klackspark. Ja, det gör vi. Det gör vi. Och har man den inställningen så här, alltså jag blir liksom inte stressad. Fattar du vad jag menar? Men okej, okay, men för min del... Och dessutom så låter jag inte någon skit på morgonen fucka min dag. Nej, men det håller jag med om, det håller jag med om. Jag tror inte heller jag blir superpåverkad just den biten. Men det jag blir påverkad av, det är att jag har svårt att komma upp ur sängen. Och varför jag har det är för att man ligger upp och pillar på luren. Ja. Så att sova med telefonen i ett annat rum, det ska jag göra i 66 dagar. Ni hör det härifrån nu. Och om någon vill göra på det här, så du bara skriv till mig på DM, skriv till mig på Snap, whatever, skriv, jag joinar också. Och sen är ni ärliga och säger när ni har failat, för jag kommer vara det. Jag hoppar den biten. Ja. Jag kan göra någonting annat. Du kan ju klura lite på vad jag ska göra. Jag hade jättegärna velat säga typ såhär, träna vader typ varje dag. Alltså jag har kört typ... Men... Fem veckor. Ja, men hur... Din... Filmat vader. Men det är inte jättebra att träna samma muskelgrupp sex dagar idag. Nej, det är... Eller vem vet? Ja. Men vi gör så här. Jag kommer starta den här mobilgrejen nu idag. När den här videon kommer gå live, så jag vill gärna köra en till grej. Så en riktigt bra kommentar på den här videon, så när de skriver någonting, det kommer jag också köra. Men då vill jag nu också ha lite kommentarer. För jag behöver också ha en till kommentar. Ja, ja. Det är bra. Bra. Det är bra skit. Gymshark har ju träningskläder, typ, alltså hela din outfit, hela min outfit, allt är enkelt på Gymshark. Du kanske inte just allt som vi har på oss just nu finns att handla på det samtidigt just nu, men den här, i alla fall helt ny, här fick jag mig igår. Jag tycker den var jävla cool. Den är snygg som fan. Jävligt nice. Jag hade ju det är min favorittröja. Fun fact, jag packade i träningsväska, visste att vi skulle träna. Jag sa till Sampi när vi drog hemifrån att du, jag är 90% säker på att jag har med mig träningsväskan. Men jag har ingen minne av att jag la in den i bilen. Det visar ju sig att den låg inte i bilen. Så att alla de här kläderna är ju faktiskt dina. Men tishan som jag drog med mig, det är Gymshark tisha. Lite oversized, svart, med en sån här typ box-logo. Bästa träningsväskan. Ja, okej. Det är en favorite liksom. Ja, det är favorite. Alltså, absolut. Det är bra skit. Det finns länkat också. Går med dina vader då? Jag kör ju långbrall av en anledning. Ja, jag vet. Skådde mig kort baller. Ja. Ja, jo, det var tack det. För den. Nej, men för den. Ja, nej, det var fan inte meningen alltså. Nej. Men det är vinter, det är kallt ute liksom. Ja, jag kommer ihåg det. Tills du glömmer träningskläder. Fan, vilka kort baller du ska få. Ja, men du, när jag var i Dubai, då hade jag kortbrallor och linne på leg day med Larry Wheels. Den är fan i mig värre. Du står med mig på Nordic Wellness en fredag kväll. Det är en jävla skillnad. Och vi kör puttar. Det är skillnad. Ja. Det är skillnad. Så kom fan inte här och snacka skit alltså. Fan, jag tycker det har varit dåligt hype kring vader ändå alltså. Vi har ändå börjat snacka lite mer om det, men jag tycker fortfarande att det inte får den uppmärksamheten som det är förtjänar liksom. Alltså, det finns ju mycket olika subkulturer. Jag tror att vi är en del i en subkultur där det är jävligt hypat, men i liksom omvärlden överlag så vet jag fan. Det kommer. Jag känner mig lite obekväm med de här brallorna. Vadå? Ja, men du vet. Du klär dem bra. Ja, tack. Men du är min vän också. Men mycket lår, de ser inte så bra ut benen just nu. Vaderna syns och de ser dåliga ut från där jag sitter. Man är liksom blek. Det är ännu värre ut från där kameran är. Det är bara... Ja, jag vet fan. Nu lägger vi på skål. Dra uppvärmning. Nu är vi igång på riktigt. Då är det mina regler så gäller. Kör vi. Ja, det ska jag klart för dig. Ja. Den här jäveln kommer vi köra. Nu är någon riktig short king som har suttit här. Känner jag direkt. Bam. Kör den tills man pallar. Sen har vi perfekt att de har byggt om problemet som fan nu. Så kör dit. Nordic värmde. Så direkt har vi dit hit sen. Och så bara pumpar vi. Tills en muskel gav liksom. Ja. Ska
för att vila mitt kött. I slutet av passet alltså. Det är liksom, du vet, det är hårigt också. Vad har det hänt nu liksom? Du körde ett linne under den här. Alltså du har två pump covers. Du kör i steg. Ja. Så du måste börja köra tuttar. Mm. Och sen tar du upp första pump cover. Sen kör du brickar. Och då tar du upp andra pump cover. Jag körde så där ett tag. Då kallar jag det för stage 1, 2, 3. Aha. Jag tror man till och med har... Ja, exakt, det blir det. Ja. Fyra, då är det ingenting. Ja, okej. Okay. Så... Men jag har slutat med det. Ja. Jag kan till och med gå till gymmet nu och köra direkt till Tisha. Jag kände att jag varit i ganska dålig form på sistone. Jag har dietat som fan nu, men jag är ju... Alltså jag är ju kört pump cover hela passet, jag vill inte se. Jaha, alltså, ja, det, men det är jag med. Det är jag bara skiter i. Det är speciellt när det är under vintersäsongen, när det är bulk liksom. Det är så här, man vill själv inte se. Man är, man är blek och tjock liksom, vad fan. Ja. Det är ingenting du vill visa. Så kommer du hem, spegeln i badrummet, så bara... den här. Och sen så får man liksom se på i sommar sen, ett halvår senare, så bara... Reveal. Tjena! Jag tänkte att ni med shortsen allt. Jaha. Att det skadar inte med lite pump, eller? Två centimeter. Två centimeter. Nu börjar fan eskalera. Va? Vi tar... Tits and bix. Jo, men det här gör jag ju medan du vilar. Ja, ja. Alltså när det inte är min tur. Ja. Det här är ju bara bonus. Ja. Alltså jag tror... Ja, om jag får kameran, ge mig kameran. Jag tror att de ser bättre ut här. Alltså här så ser de ändå okej ut. Alltså, helt okej, eller? Ja, jo. Ser här om jag kan hitta någon vinkel. Nej, men det är dåligt. Ja, jag ser det. Ja, det är dåligt. Jag inte hålla så länge till. Turn off the camera. Jag jobbar ju på det är work in progress. Ja. Som allt här i livet, det är work in progress. När jag har gjort min exit och väger 140 pannor, 55 bast, sitter på altanen med sampe, whisky, en cigarr, lite för solbrända, tjocka båda två. Flintisar, mustasch. Hoppas att mustaschen blir bättre tills dess. Då kommer vanorna vara... Mwah! Kolla. Boysen, det är cat. De är crack. Alltså ja, de är fyra år yngre än oss. Ser du det? Det är viktigt. De är ju cheat code. Det är ju L1. Ja, kolla. Ja, kom igen. Ja. Upp. En till har du. Kom igen. Ja. Upp. Ja. Kom igen. Hur mycket där? Där är 100... 160. Hur många reps kan du ta på 160? Hur många jag kan? Ja, hur många kan du ta på 160? Jag tror det är noll. Va? Testa! Vi kör ändå tuttar. Testa! Det där är ju... Gör du, jag. Tre. Va? Hur många reps har du tagit på 160? Nej, det var PB 2. Jag har tagit den lättare innan. 10 kilo från PB, så är det. Du är ledig. Ja, det går. Ja, jag vet inte fan att säga, alltså, det är... Blir du motiverad eller blir du omotiverad när du ser att någon som är fyra år yngre dig är liksom typ dubbelt så stark som dig? Nej, alltså, det är så här, ser du någon som är ett år äldre eller två år äldre, då tänker du, jag kan komma dit, alltså jag kan bara jobba med dit. Ja. Men jag kan ju gå tillbaka i tiden. Nej. Och bänka en tvåa på den 60 för fyra år sedan. Så att det blir ju, alltså det är lite deprimerande. Ja, jag kan ju säga att jag är glad för deras skull. Men det är ju typ inte, det är ju typ bara lite bitter. Ja, lite bitter. Nej, jag skojar, det är jävligt coolt. Det här är vår sista bröstövning vi kommer att köra. Sen går vi vidare till de här koningarna. Ja. Grejen är, när man säljer in den här maskinen. Hur viktig den är det? Jag har inte brytt någonting, men viktigt när man kör den här. Det beror på hur långt bak man går. Jag kan gå jävligt långt bak. Jag vill gärna ha den här ett till alltså. Där då. För att kunna gå så långt bak som möjligt liksom. Kör med den här. Ja, det här var ju fan, en femåring som kör. Ja. Och sen. Du vill inte komma, ser du? Nej. Du vill komma så långt ut som möjligt. Ja. Känner du skillnaden om du kör här jämfört med typ bara här, halvdana? Och det är det som är... Men här, då blir det axlar.
Ja, det är exakt. Du jobbar den. Och det är inte det vi tränar då, eller hur? Nej. Det är inte det vi tränar. Nej. Nej. Kör vi igång här. Tutar ner om det kalaset. Man vill ha den här... Punkkulan. Ja, punkkulan, exakt. Där, det ska nästan vara som en... Alltså, kunna ta tag i en bit, förstår du vad jag menar? Ja, exakt. Den här bara... Det ska vara som en ko till sticken som hänger. Ja. Som är liksom fast här inne och vill komma exakt. Ut. Exakt. Men den sitter fast. Den sitter fast. Ja, den sitter fast, ja. Du axel vickor. Det här är din bästa muskel. Ja. Muskel. 100%. Ja. Eller? Jo, men okej, okay, vad väljer du? Ha stora bröst eller stora biceps? Okej, okay, och så här, du får bara ha en bra vältränad muskel på kroppen. Vad väljer du? Vader. Vad är det? Alltså det är de du ser mest. Alltså det är vader eller underarmar. Skulle jag säga. Alltså, jag köper det så här, vader är nya abs. Men abs har jag aldrig bara... Okej, okay. Men okej, okay. det du tycker det. För mig är det biceps. Är det så? Alltså jag... Lägg ju vicken här. Ja, exakt. För mig är... Alltså bicep är halva mig. Det är ditt levebröd. Ja, mitt levebröd är ju att langa en bicka. Uh-huh. Jag måste ha bra biceps. Har inte jag bra biceps, då är det ingen som kollar på mig. Exakt, då är det ingen. Nej, precis. You're nobody. YouTube-titeln. Rich Piano är vid liv. Och så ser du på YouTube en dag, så går du in. Så står det, Rich Piano har lagt upp en ny video. Full day of eating and training with Hasbullah. Ja. Alltså... Varför Hasbullah för? Ja men alltså vadå? Är inte det den mest alltså, ikoniska duon någonsin? Alltså vadå? Ja, Rich Piano och Hasbullah. Tänk dig hela den här titeln och allt som berättar nu. Men istället för Hasbullah, Samuel V2. Nej, jag väljer Hasbulla alltså. Ja. Eller då, alltså, fatta att de går. De håller hand. De håller hand. Ja. Så här, och så är han King Kong i armarna. Så här. Men, och så men går jag ska vara ärlig. Här, jätteglad. Jag ska vara ärlig. Jag tror typ vår liksom generation, eller generation, men typ så här, folk som är födda typ, men typ 0-04 under. Jag tror inte de har koll på vem man är. Rich. Ja, jag tror fan inte. Nej, men det skulle vara från Instagram typ. Så här, ja, men man ser inte så mycket om man nu liksom. Alltså... Men tänk, ser du inte bilden framför dig? Jo. Gorillan. King Kong-arm. Ja, King Kong-arm. Och så går hon så här. Ja, den är bra. Och hans bulle går så här, jätteglad. Eller? Inte ja, jo, den är sjuk faktiskt. Sen ja, såklart. Det var coolt om du också var där liksom. Men... Sätt en video! Rich alltså. Fan, han Rich satan. Och hans bulle. Jag tycker det är ikoniskt. Det var Rich Piano som fick mig att förstå att mat är viktigt när man tränar. Alltså. Ja. Uh-huh. Det låter ju skittöntigt, så allt som man är viktigt. Men vet, för många fattar inte det. De tror att, ja men, bara jag går till gymmet så är jag, bam, that's it liksom. Uh-huh. Men det var han som fick mig att förstå att det är, hur viktigt det är med näring liksom. Att kosten är liksom 70-80% liksom. Om du tränar och inte äter någonting så kommer du ju inte ändra någonting. Men vadå, om du äter och inte tränar, ja, absolut, alltså, såklart. Det är svårt att säga hur mycket procent som är viktigt att vara vad det är, men... Det är så här, alltså helt ärligt, sömn, kost och träning. That's it. Tar du bort något av det, så faller det andra. Ja. Alltså det är bara, det är så enkelt. Ja. I det stora hela så är det enkla grejer, det är enkla grejer. Alla har ju någon gång, eller alla kan ju lägga i alla fall 4 gånger i veckan. En timme på att träna per dag där liksom, förstår du vad jag menar? Säger man att man inte har tid eller orkar eller vad det är, då är det ursäkt det. Absolut, ibland har man verkligen inte tid, man kanske är bort det så bara ibland man är sjuk och sådär. Annars, folk har tid och äta. Men fan gillar inte mat. I och för sig det är lite, alltså det är mitt kryptonit så att säga. Du gillar mat för mycket. Mycket. Ja, du gillar mat för mycket. Alltså jag går ju upp vikt för snabbt. Alltså du vet, ska jag sett förra veckan, Joppe kollade på en pizza och sen vägde han sig efteråt. Han gick upp 1,5 kilo. Det var sjukt. För det var alltså, för det var en fredagkväll, du och jag liksom, lite lalligt såhär, och att vi räckar, det gör alltid att det blir lite lalligt, så tycker jag fan det är bra. Och vi hade, alltså, vi har haft kul, ja. Det har varit jävligt mysigt, ja, och som du säger, alltså, ett absolut godkänt pass. Ja. Alltså såhär, så att... Nej, alltså det här är... Jag är supernöjd. Då får jag ta och visa upp min fysik då. Det är dags att visa upp fysiken. Är det yogarummet eller? Ja, yogarummet. Yogarummet. Yogarummet.
jag har ju sagt nu att den är skit och bla bla. Mm-hmm. Överlever som vanligt. Alltså tycker du att jag ska rita? Nej, det är okej. Det vill alltså... För jag menar så här, om jag ser när du var som bäst form, ja, liksom framför mig, så tänker jag att om det är en 10 så är väl det här en 7. Åh jävlar, det är bra. Det är schysst som fan. Ja. Alltså. Det är alltså så här, grejen är alltid när jag deffar till sommaren, mm, och så är jag deffar under sommaren, då har alltid min plan varit, okej, nu ska jag försöka hålla mig så här, typ ett år liksom, eller så här, det går ju, alltså inte överdrivet ryppad, men så här, mm, se hyfsat ryppad ut. Och sen fallerar jag alltid under sen höst mot vinter. Mm. Och det gjorde du nu igen. Det börjar fallera runt LA. Mm. Det var borta i typ 2 veckor och käka skit. Men jag kom tillbaka, det var fine. För jag kom tillbaka sen i rypade rutinerna. Sen var det, du vet, Dubai, första klass, grisa, kalorier, blablabla. Mm. Och sen är det att jag har varit sjuk typ i över en månad och gymmat typ 2 gånger. Mm. Alltså, ingen gym, bara sitta stilla hemma plus käka skit. Mm. Det är en jävla, det är så här, man ber om att... Alltså. Det är klart det kommer att se skit ut, så är det skit. Men... Skit och skit, men ja. Nej, och jag hör exakt vad du säger. Jag menar, i sommar tänkte jag ska försöka hålla det här. Ja. Jag gick upp 11,5 kilo på 3 månader. Ja, för du var ju jävligt rippad där. När vi var hos kaptenen, då var du ju... Då var jag rippad. Ja. Och när vi käkade punkkula, när vi käkade fårhjärn och punkkula, allt det där. Ja. Då var jag ganska bra form. Och sen jag håller det här, sket sig som fan. Vi kanske borde göra en dokumentär. Joppe, vad hände sen? Ja, 10 poäng för den här. Någon gång kanske man håller den här, men jag menar, vi båda är ganska vana med att det får bli en diet. Ja, nej, men det är lite mer dagbar. Det blir kul. Alltså, helt här, jag är genuin tanken på att typ runt sent mars, för mig i alla fall, börja köra lite en diet och sen runt juni där var lite King Kong. Jag har ju börjat. Du har börjat? Börjat tidigt. Ja. Jag är lite längre väg att gå än dig också. Ja, men sen vi ska till Thailand och grejer och massa skit där. Det är också en grej till att säga. Alltså, först och främst så vill jag be om ursäkt för att det har kommit väldigt lite video senaste månaden. Jag har sagt alla anledningar 1000 gånger om, men då vet ni det. Jag, Joppe, Bamme, som kommer filma och jävligt kul att ha med handpolar också, och Alpsig. Vi 4 kommer dra till Thailand. Nu är det i slutet av januari. Vi är borta i lite över 2 veckor och ska filma en jävla massa grejer. Det är snack om den årliga kalorichallengen. Jag säger bara Bangkok, ladyboys, blinkande lampor. Det kan bli galet. Street food. Ja, det kan bli galet. Det är inte den enda video kommer göra. Det kommer bli massa feta grejer därifrån. Så ni har grejer fram emot. Det kommer komma tidigt i februari. Så medan vi är där, jag kommer skicka över allt material till redigera hemma i Sverige som det ska redigeras och det ska komma upp. Så det är inte så att det kommer komma sent liksom. Så ni har mycket roligt att se fram emot. Och sen har vi en annan jävligt fet grej också. Väldigt fet grej. Alltså, du vet vad jag menar. Jag vet vad du menar. Ja, och det får bli en surprise, tänker jag. Mm. Så jag är jävligt taggad på, det låter tönt att säga det, men jävligt taggad på det här året och bla bla. Men alltså, det har ju varit en liten period av väntande upp till otroligt mycket spännande grejer. Exakt. Och nu känns det som att snart får vi casha hem liksom. Ja, och allt kommer liksom, det är väldigt mycket skit som kommer ske i... Alltså februari, ja, så blir det. Februari blir en jävligt rolig månad. Det blir en jävligt bra månad, så subbar inte på kanalen, se till att fucking subscriba. Mm. Ja, med det sagt säger jag tack och hej. Tack för att ni kollade på den här videon. Årets första video 2023. Hej på er. Tack.